Hej och välkomna till årets första scensamtal på Se människans scenen. Vi är på Svenska kyrkans monter på bokmässan och vi ska inleda med ett samtal om varför är det viktigt att ge flyktingbarn böcker. En del av er har kommit hit för att lyssna på Gunilla Bergström, men hon har ingen möjlighet att vara på bokmässan. Istället så har vi glädjen att ha Marit Törnqvist med oss. Och det är faktiskt Marit som är initiativtagare till det här arbetet som samtalet kommer att handla om. Så att väldigt roligt att du är här. Och Marit kommer att prata med Kristin Molander. Välkomna hit båda två. Så gör vi. Hej Marit. Hej. Vad roligt att få träffa dig på riktigt. Ja. Vi har haft lite mailkonversation i veckan och jag var helt fascinerad över ditt enorma engagemang som du sprudlar av. Och det ska bli spännande att ta oss in i själva projektet. Men jag skulle vilja stanna lite först vid dig. Du är illustratör och författare, barnboksförfattare. Du lever i Holland och i Sverige. Så ja. Du lever med någon slags dubbla nationaliteter. Tillbringat många somrar i Sverige också. Ja. Född i Sverige. Och du läste mycket som barn har jag förstått. Och jag tänkte jag skulle fråga dig bara. För det, jag har läst att du saknade några böcker när du var liten. Ja, jag tror att kanske mer att jag letade mig fram till en sorts böcker. Och det var, jag tror att många barn ändå tänker rätt mycket på det riktiga livet. Inte bara tänker på barnlivet, barnperspektivet. Och ofta när jag fick böcker så var de så lätta. Och jag letade egentligen efter böcker som handlade om det riktiga livet. Och till exempel här ser man en bild ur Sunnanäng. Och det var en av böckerna jag älskade mest. Och det var nog för att den var så djup. Den handlade om svåra saker i livet, inte bara om det lätta. Och jag visste ju om som barn att det fanns. Jag menar, vi levde i Sverige, vi hade allt, vi var sunda, vi var rika, vi hade inga krig. Men redan som liten flicka visste jag ju att det kunde vara helt annorlunda. Och jag ville gärna få böcker som också handlade om det. Tyckte du att man undvek det? Eller kunde du hitta de böckerna också? Ja, jag kunde till och med tycka att vissa författare var ganska fega. Mm. För de vågade inte låta viktiga personer i boken dö, till exempel. Huvudpersonen dog aldrig. Och det tyckte jag var konstigt, för att i verkligheten så händer det. Mm. Och jag ville på något vis förbereda mig på det riktiga livet för att kunna klara av det. Vilket naturligtvis kanske inte går, men... Ja. Men berättelsen hjälper ju oss ändå. Jag var barn på 70-talet och där kan jag tycka ibland att det var lite väl mycket realism. Så jag tycker det är lite intressant att se att det kan vara en skillnad. Ja. Men med dina bilder, till exempel om vi tar den här. Jag tycker att du har en så otroligt spännande tanke i bilderna. Att du använder ljuset, färgerna för att skifta känslan. Om man tar den här, om vi får nästa bild också. Vi kan få den. Får vi se, om det går. Kan vi byta till nästa bild? Tack. Ja. Det här är egentligen försätts- och eftersättsblad i bilderboken Sunnanäng. Och vad jag försöker visa ganska ofta i böcker, det är att egentligen är det här exakt samma miljö. Det är samma björkskog. Men den ser fullständigt annorlunda ut, inte bara för att det är sommar här och vinter på den andra, men det är egentligen mer det jag försöker säga, att det beror på hur vi har det, helt enkelt hur vi ser björkskogen. Och jag menar, om det inte finns kärlek och frihet, och i barnens fall kanske lek, då är björkskogen
förfärlig, den är kall och den är otäck. Men om det finns, allt det här finns, då blir det plötsligt en helt annan plats att vara. Och det tror jag, tycker jag, är väldigt viktigt i, ja, i böcker, men också i livet. Mm. Att vi kan förändra allt genom att vara annorlunda. Ja. Genom att förändra färgerna på något sätt. Ja. Någonting hände i dig för något år sedan ungefär. Så var du med om någon liksom inre förändring? Jag menar, jag lyssnade precis nu på den här andakten och vi alla har ju blivit väldigt berörda för ett år sedan, kanske för ett och ett halvt år sedan, kanske ännu längre sedan, av hur världen ser ut just nu. Och jag hade jobbat 30 år som tecknare och författare och jag märkte att ja, mitt jobb består ju av att man försöker hela tiden leva sig in i det man ska teckna, det man ska skriva. Så man lever sig in i människor, kan man säga. Och det som hände, det var att jag började leva mig in i alla de här människorna på flykt. På ett sånt, ja, nästan jobbigt sätt att jag inte riktigt klarade att sitta hemma och rita längre. Så jag började ta mig till de här flyktingboenden och sätta mig med människorna där istället för att rita. Det är ju en, jag tänker att, att det är många, jag i alla fall, som känner att jag vill göra någonting, men det stannar ofta där, att jag vill någonting. Men du gick in, du gick till flyktingförläggningen i Ödeshög, om jag förstår det rätt. Ja. Och faktiskt satt där och lyssnade. Nej, det var inte så svårt, för att jag kan säga att i vår lilla, i Ödeshög, där jag har mitt sommarhus, där var faktiskt missionskyrkan var ganska aktiv, så de ordnade saker. Och det började helt enkelt att jag var med på det. Det var någon tipspromenad och någon grillkväll, och det var egentligen ingenting för mig att gå dit. Det var självklart. Men det jag gjorde, det var att folk började ju bjuda hem mig då till flyktingförläggningen. De sa direkt, men kom och ät middag hos oss. Och då tänkte jag, jag var med min dotter, och jag sa, ja okej, vi gör det. Så vi åkte dit och åt middag direkt med människorna där. Och det gjorde plötsligt att jag kom in mycket mer i deras värld. Och jag började ta med mig papper och pennor och rita med barnen. Och det är ju min fördel, att jag kan rita när man inte har språk. Du sa någonstans att du satte dig och lyssnade på de vuxna och lyssnade på barnen. Ja. Vad var det du hörde? Naja, barnen, de började ju berätta alla möjliga ganska förfärliga saker som de hade varit med om, med bombningar på skolor och kompisar som förlorade armar och ben och allt möjligt. Men också, ja, egentligen alla människor hade ju sina berättelser, stora berättelser om människor som saknades. Ja, jag behöver inte berätta det, för ni har läst allt i tidningar också. Men det jag kände var att också när jag började teckna med barnen, att till exempel jag frågade dem om de ville rita för mig hur deras hus hade sett ut. Och så fort de började rita sina hus, då började de också berätta för mig var de sov och hur katten såg ut. Och, ja, och så visade sig naturligtvis att de här husen fanns ju inte kvar längre. Men det gjorde att de också kom in i det här mer positiva, kan man säga, om hur deras värld hade varit. Och den var ju lik vår värld. Jag menar, det var ju inte så stor skillnad egentligen. Ja. Men någonstans i dig så vaknade ett... det här bokprojektet som vi nu har här. Ja, när jag hade börjat, jag tog med mig papper, pennor, och så en dag så tänkte jag, nu tar jag med mig massa böcker, jag har illustrerat svenska böcker först. Och det tittade de på, de tyckte det var jättekul att titta på alla bilder, men sen så försvann böckerna i ett hörn. Och då hittade jag hemma, då visade sig att jag hade en översättning till arabiska, och det var just Sunnan Eng. Och så tog jag med mig den boken, och då plötsligt så blev det en helt annan reaktion. Alltså framförallt föräldrarna, de kom bara och tog den där boken och de började nästan slita i den. Och alla ville att den skulle vara kvar där. Och då frågade jag ju, och vi kan ju läsa det här. Nu kan vi verkligen läsa era berättelser. Och då åkte jag hem, och det första jag gjorde, det var att jag mejlade till min redaktör och till Astrid Lindgrens familj samtidigt och sa att, hörni, kan inte vi få till att alla
flyktingbarn får en sån här bok. För jag menar, då har de, det har så många olika sidor att ge en bok till dem. Som vi kanske ska gå in på. Ja. Absolut. Jag ska bara säga också att Gunilla Bergström hade tydligen en liknande tanke samtidigt ungefär. Ja. Så förenades era tankar så det blev Sunnanäng och Godnatt Alfons Åberg. Ja, Gunilla hade gått ut och delat ut böcker på en flyktingförläggning. Hon hade bara köpt upp sina egna böcker och börjat dela ut. Så det var på något vis, ja, det var besläktat att man kände att, ja, den här punkten heter, tror jag, bröd, skydd och böcker. Men det är att man känner att det är klart att människorna behöver bröd och de behöver kläder och de behöver boende. Men att få en berättelse och då en bok, det, och bilder och någonting de kan sitta tillsammans med och gå in i, och det här, de här berättelserna, ja, man kan gå in i dem på riktigt. Det ger ju också en form av avkoppling och en form av, ja, man är helt enkelt i en annan värld ett litet tag tillsammans. Mm. Du har en upplevelse av en kvinna från Palestina, förstår jag, för 30 år sedan, en berättelse som påverkade dig i det här. Då hade jag precis börjat, och jag var på bokmässan i Bologna i Italien, och där var en kvinna som berättade om ett bokprojekt. Hon hade gått från skyddsrum till skyddsrum i Palestina, där barnen satt spända för att alla var rädda hela tiden. Och hon hade med sig en liten väska med böcker, och hon läste för barnen, och hon såg hur barnen plötsligt började koppla av en liten, liten stund. Och de började till och med skratta, och de var helt enkelt borta en liten stund från. Och när jag hörde den berättelsen, den har jag burit med mig, kan man säga. För att då förstod jag vad en bok kan vara. Jag menar, vi har naturligtvis, kan man säga, en liknande upplevelse. För vi är också i en annan värld en liten stund när vi läser en bok. Men för vissa barn, också de här flyktingbarnen, man kan nästan se det på fotot. Jag menar, den här flickan, hon är med mig i berättelsen just där. Och det, men däremot pojken, som kanske fortfarande är lite spänd. Och jag vet varför. För föräldrarna har satt fingeravtryck i Ungern. Och han visste att de skulle skickas tillbaka till Ungern. Så det, man, när jag ser de här bilderna, då vet jag mycket mer om varför de ser ut. Och jag vet också om den här mamman, att hennes man saknas i Syrien. Och att hon kom ensam och darrade något förfärligt för att hon var så förstörd. Och tjejerna, ja, men de var tillsammans också i boken en liten stund. Ja. Var det något särskilt skäl? Jag funderat på hur det kom sig att det blev just de här två böckerna. Eller var det bara en händelse? Nej, det konstiga var att jag vet att Sunnanäng, jag har varit mycket över hela världen och jobbat med barn i Iran och i Afrika och i Sydamerika. Och jag vet att Sunnanäng är väldigt universell. Egentligen alla barn gillar just det här svåra i början, och sen så tyckte jag att, och sen det här fantastiskt vackra som händer då, och jag tyckte att själva den boken var så symbolisk för hela deras situation, att ja, de har helt enkelt förlorat allt, kan man säga, precis som barnen i Sunnanäng. Men då kommer den där röda fågeln som symboliserar hoppet, och det tyckte jag själv var väldigt fint. Nu efteråt visar sig att deras tradition är egentligen inte alls att läsa barnböcker med varandra. Men det är mycket mer att berätta berättelser, och det är ofta berättelser som är väldigt besläktade med Sunnanäng, för det är med, ja, ett djup. Sen så ville vi för de mindre barnen, det är ju många barn som inte kan sova efter flykten, va? Det är verkligen ett stort problem, och då tyckte vi att, ja, en lätt och fin och väldigt svensk bok naturligtvis, Alfons Åberg, Godnatt, ja, tyckte vi passade väldigt bra för de mindre barnen. Så det, ja. För just att då just de här barnen, eller just de här böckerna, förlåt, översatta till deras språk, tror jag läste någonstans, att det ger dem, menar ni, en ingång till den gemensamma berättelsen som våra barn också läser.
Ja. Så man får dela någon slags... Ja, det, först var det ju diskussion, varför inte böckerna på svenska? Men vi vet ju allihopa, det tar 1, 2, 3 år innan föräldrarna kan svenska. Så det, om man nu börjar med att säga nej, det viktigaste är att de tar del av vår berättelse. Sen kan de lära sig språk, sen kanske de kan läsa samma bok på svenska senare. Men det, ja, det var därför jag kände själv att det är en välkomstpresent om vi ger dem på deras eget språk och inte pekpinna direkt att nu ska ni lära er svenska. Nej, det är nästa steg. Först får de koppla av. Ja. En välkomstbok till alla barn som kommer hit. Ja. Det är ju fantastiskt vackert, bara ordet tycker jag. Ja, och det jag tycker också att ibland glömmer man, men en barndom, vi vet allihopa hur viktig vår barndom är. Och om man tänker på hur viktig den har varit för just till exempel Astrid Lindgren. Men det har ju egentligen gjort hela hennes verk är grundat på den lyckliga barndomen hon hade. Och då tänker jag att de här barnen har alltså som barndom ett krig, en flykt och sen är de hos oss. Och vi kan förändra den tiden faktiskt lite grann. Tänkte, för du sa det förut här nu också för en liten stund sedan, det här med dina olika färger på bilderna, att det är samma bild fast olika färger. Och så sa du att det hänger på oss om de uppfattar björkskogen som kall eller som varm. Och först när jag läste det så tänkte jag, vad menar hon nu? Men nu när jag har tänkt och jag hörde dig nu igen, så kan du säga någonting om det? Så hur hänger det på oss? Jag märker att det jag har känt när jag har varit där så mycket, det är egentligen att det allra viktigaste är, förutom att det här med böcker, men vi som människor, att de känner att man verkligen bryr sig, att de verkligen kan komma till mig om de känner sig i någon sorts nödsituation. Och jag känner att jag har träffat några, och det är inte ens barn, men några killar som kanske är 20-årsåldern, helt ensamma, och jag har sagt till dem att jag vill inte att du ligger och gråter på natten. Jag vill att du ringer till mig istället på natten. De har aldrig ringt mig. Men jag vet inte, jag har en känsla av att de inte har gråtit på natten mer. Och det menar jag med att man kan alltså förändra. Det vill inte alls säga att man behöver vara rädd att alla flyktingar kommer nu till mitt hus. Så är det inte. Men att de känner att det finns faktiskt människor dit man kan komma. Och där man får vara på riktigt som hemma. Och det, så jag tror att man kan man kan förändra egentligen mycket mer än man tror. Ja. Och nu ska du vidare och arbeta med gatubarn i Iran. Ja, det är ett annat projekt. Men det har jag. Ja, men det, där gör jag också genom att rita med barn. Får man ofta också upp att de börjar rita saker som de egentligen vill berätta. Och samma sak händer när man läser böcker med barn. De börjar plötsligt berätta. Om man läser Sunnanäng så kan det vara så att ett barn berättar att min mamma finns inte längre. Och det vill det här barnet egentligen väldigt gärna berätta för någon. Och det finns möjlighet tack vare boken att få ut det. Och det är sådana saker jag gör i Iran också. Ja. Våra 20 minuter har gått, de går fort, det finns mycket att säga, men tusen tack och all Guds välsignelse till dig på ditt stora fortsatta uppdrag. Tusen tack Marit. Tack.